Om Johan bäddade i Patrik när jag byggde släden när han tog lasten på min träd. Så var det ju, han Tora hade ju alltid spörsmålet. Då kan man inte göra det så. Men jag har typ aldrig hållit i en kyrkärs en gång. Då var det dags. Ja, det är bra det där. Jag tog den vägen. Men alltså vilken blick. Kommer att visa att jag har ju alltid annan ja, kombination. Ja, kommer jag. Det är jag som har gjort det. Där nere, du vet. Jag har talat med den. Du kanske ska stuffa här. Ja, jag är inte så säker på det. Det var bra. Det kändes som den här skocken var lite villigare. Ja, och sen det dumma som man kan göra det är att stressa. Alltså det ska vara det här flytet i. Åh, det var bättre. Det här med markstrålen. Känner alla det? Det är det är egentligen en kanal som transporterar näringsstoff och fukt på tvärs av åringen. Fotar du? Nej, i Norge brukar vi aldrig ha handskar på vintern. Jag har inte brukt på det här. Bra jobb med handskar. Jobba så här. Gå ner på knä. Med tanke på att den här yxan är ganska underställd. Alltså ägglinjen här faller samman med den punkten. Så fick jag det. Det kändes ganska fint. Stefan Holm så dök det ju upp en annan svensk skola. Han är glad i alla. Ja, det är bra. Men det sista gården där borta, det är också en ursprunglig. Ja, den är från boningshuset där till. Ja, den där är då. Och det syns ju först om man tar en skitning, men det är identiskt med det. Jaha, det är det. Det är det. Det är bara några stockar högre så att man har fått stora fönster på övre. Ja. Samma timningsteknik också. Ja, då, det är samma.